Hej alla och välkomna till en helt ny video. Idag så tänkte jag göra en storytime där jag ska berätta om mitt nya hår. Som ni ser så har jag klippt mig. Jag är ganska korthårig nu. Men det ser skönt. Så vi tar och börjar. Och jag tänkte att vi börjar först med hur det gick till. Så nu kör vi. Det gick till så här. Jag bokade en tid typ förra eller där förra veckan. Och då bokade jag en frisörtid. Jag bokade på en studio som heter Lyx som ligger i Piteå. Jag bokade alltså den 24/11 då det var Black Friday. Så då fick jag 50 kronor rabatt. Egentligen skulle det kosta 550, men nu fick jag 50 kronor rabatt. Så då var det 500. Jag är inte sponsrad eller det, så att ni vet om. Så jag får dit, jag hade klippt till 9:00. Och det var så här, och folk, nu kanske ni undrar, men hur fick du din idé? Jag har sett, jag vet inte vad hon heter. Men hon spelar i Pirates of Caribbean, tjejen som spelar där, och som spelar den här prinsessan. Hennes hår var det inspirerad av, för jag sökte så här på YouTube på rakat hår tjejer. Och då fick jag fram hennes hår som första alternativ. Och då tänkte jag, wow, det vill jag ha. Jag vill ha kort hår, hela ansiktet ska fram så att jag kan sminka mig lätt. Eller så att jag kan visa hela min ansiktsform. Och det gör jag med hjälp av det här korta håret. Så visar jag mitt huvudform, mitt ansiktsform och allt sånt där. Så det är typ hur det gick till. Men nu tänkte jag att vi ska ta min... berätta om de olika delarna. Alltså att jag ska berätta om framsida, sida och baksida. Så vi börjar med framsida och då kommer jag komma först en bild på framsidan. Så här ser jag ut rakt framifrån och det är helt normalt. Det enda som hon har gjort är att hon har rakat lite kortare kring öronen så att man får en tydlig form på huvudet. Annars är det helt rakat. Inget hår är längre eller kortare än det andra. Så rakt ifrån så är det helt normalt. Hela mitt ansikte är fram nu. Nu har jag ingen lugg som hänger typ ner så här. Får ni tänka om ni minns hur jag såg ut. Men så ser det ut nu. Så då kör vi ut från sidan. Det man kan se från sidan från bilden som ni fick se förut eller nyss så är det den här skarpa linjen hon har gjort. Hon gjorde en linje så här som skulle vara skarp så att man fick fram huvudformen när man tittar framifrån. Och det var en sak som jag tyckte var jättebra för att få med den här skarpa huvudformen som jag har nu. Förlåt att jag glömde att säga, men nu kör vi baksida. Och som ni såg på bilden ni fick se, så har jag ett mönster här bakom i nacken. Och det mönstret är inspirerat av mandala eller mindfulness som det heter. Alltså sånt här mönster som du ritar jättemycket. Så det är inspirerat av det. Som ni kan se på bilden, det är ganska coolt. Jag ville ha ett mandala eller mindfulness, man får ju alltså typ
tänka hur man själv tänker, alltså i hårmässigt, om man säger baksida eller man säger bakhuvud, men jag säger baksida för att det ska bli lättare för mig. Och då säger jag att jag vill ha ett mandala mönster här bak i nacken eller mindfulness. Och då sa hon, jo det kan vi, och så hittade hon den här inspirationen, det ni såg. Och jag tyckte det var så snyggt och jag är så nöjd. Ja, det var allt jag hade att säga idag. Glöm inte bort att gilla, dela och kommentera. Glöm heller inte bort att följa mig på mina sociala medier. Facebook, Instagram, blogg och Snapchat. Alla finns länkade i beskrivningen. Och glöm heller inte bort att kolla på förra veckans video och alla andra videos jag har släppt. Och glöm heller inte bort att skriva en kommentar med kanske tips om vad jag ska göra nästa vecka. Jag har lite små tips, men ni kan alltid komma med tips om vad ni vill jag ska göra nästa vecka. Så syns vi nästa vecka. Hej då! Hej då!